Mariaplan.com. Mitt namn är Hannes Hopp och det här är Serengeti. Vilket ord beskriver er bäst som artister? Versatile. Ja. Ni är ju albumaktuella. Mm. Kan du berätta lite om albumet? Albumet heter Standing Steady och släpps på vårt eget skivbolag Illegal Records. Alltså, vi började jobba tillsammans för 2 år sedan ungefär. Drygt. Och då, sen dess har vi liksom samlat ihop låtarna vi har producerat. Till slut blir det en skiva. Och det har mottagits väldigt väl? Ja, det får man väl säga hittills. Att det har gjort många spelningar utomlands. Kommer spela på Splash och Ruhr Summer Reggae Festival i Tyskland i år också. Mm. Så var vi i Berlin och lite andra tyska städer nyss. Mm. Och även Sverige, Peace and Love. Kommer ni släppa lite videos och så? Vi har gjort en video hittills till en singel som vi släppte i höstas. Snart kommer det en till, till en låt som heter To the Clouds. Som är proddade av Kapten Röd. Ni hade ju varsitt projekt innan ni började med Serengeti. Kommer ni köra soloprojekt vid sidan om? När tid finns och folk är intresserade. Sådär. Mm. Så Mästerkatten får vänta och Äkta kärlek är helt nedlagt? Nå, vi spelade faktiskt in lite låtar för ett tag sedan. Lisa var i Afrika ett tag så då fick jag lite tid att göra sånt. Men får vi se när det händer något med det. Vad är det bästa med Mariaplan? Att det är nära hem. Ja. Nära studion. Det finns allt där. Nästan. Här är den. Serengeti, Standing Steady. Köp den nu. Den är fet. Mariaplan.com. Serengeti, Hannes Hopp. Nu ska jag ta spårvagnen härifrån. Hej då.